Senaste starten gjorde hon i januari double exposure, men det var ingen ringros där inte. Nej, det har varit ett väldigt långt lopp, men säsongen är lång, så att det kan väl vara skönt för hästen. Du har ju också fått chansen idag när Örjan Kihlström har lämnat återbud. Han har gått miste om några fina styrningar. Hur var det för dig att köra double exposure? För det var ju första gången. Det är klart att jag har varit glad när Daniel skickade sms och frågade om jag kunde köra. Det är ju alltid en fröjd att köra sådana här fina hästar. Va? Så att det är ett roligt uppdrag. Det är tråkigt för Örjan naturligtvis att han har problem med ryggen. Va? Men vi hoppas att han kryper på så är tillbaka snart. Är det här en häst som har allt? Ja, jag tycker det. Hon var underbar att köra och man kände ju bara i provstarten, fast man var inget speciellt tempo jag körde, så kändes det som att det, ja, som de här bra hästarna gör naturligtvis, att hon är väldigt läcker. Inledningsvis, du avvaktade lite när de körde där framme. Hur funderade du då? Ja, hon öppnade ganska bra där utifrån, men då var det lite körning innanför där och då avvaktade jag och kollade hur det skulle se ut. Och sen såg jag att Intot och Sund fick ledningen där och då hoppas att jag skulle kunna få överta. Vad kommer du att säga till Daniel Redén när du lämnar ifrån det hästen nere på stallbacken? Ja, att jag skulle ha kört lite fortare så till Intot och Sund kunde bli tvåa. Men jag försökte köra sista 200, men ja, jag ville inte rycka tussarna och sådär. Men det var ju mycket kraft kvar. Stort grattis, Ulf. Ja, tack. Ulf Olsson alltså bakom double exposure. Daniel